Välkomna till Karlstad domkyrka för att fira högmässa idag på Alla själars dag. Vårt tema för högmässan idag är vårt evighetshopp. Vi välkomnar såklart er som finns här i domkyrkan, men också er som följer oss via den digitala sändningen. Idag kommer vi att följa andra årgångens textläsningar, och de finns på sidan 1606 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ungdomsbussen. Det går bra att swisha eller att lämna kontanta medel i en korg vid mässans slut vid utgången. Idag så firar vi ju mässa, och det innebär att vi har nattvard och vi tillämpar intiktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Vi har idag också förmånen att ha frimurarkören här. Jag lämnar över ordet lite kort till er. Tack så mycket. Vid dagens högmässa så kommer frimurarkören att medverka. Efter gudstjänsten är alla besökare varmt välkomna till frimurarhuset, där frimurarna bjuder på en sopplunch. Alla bereds möjlighet att ge ett frivilligt bidrag, och detta går oavkortat till välgörande ändamål, såväl lokala hjälporganisationer som till Ukrainas folk. Så vi vädjar om ett generöst bidrag. Frimurarhuset ligger diagonalt över torget, Tingvallagatan 15, och utanför entrén så är det tänt marschaller, så det är enkelt att hitta dit. Alla besökare som så vill erbjuds möjlighet att se vårt fantastiskt fina frimurarhus, bland annat det som då unionsupplösningen undertecknades 1905. Så ni är varmt välkomna om ni vill få en guidning. Än en gång, alla är varmt välkomna till direkt efter gudstjänsten till frimurarna. Tack! Och innan vi lyssnar till klockringningen, så låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är herre över himmel och jord bor inte i tempel byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon enda av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och vårt mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar vi och lovar dig. Och låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud är barmhärtig. Gud låter sitt ansikte lysa över oss till upprättelse och liv. I Jesu namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Thank you.
Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du är evige Gud, förbarma dig över oss. Som Gud älskar. Låt oss be. Gud som omsluter både levande och döda, till dig sätter vi vårt hopp och ser fram mot den dag då vi ska få möta dig sådan du är. Ge oss del av det liv som aldrig dör. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Och så lyssnar vi till dagens gammaltestamentliga läsning. När sorgen och olyckan drabbar oss finns det inget svar som räcker till. Och Job uttrycker detta i Jobs bok 17 kapitlet verserna 15-16. Vad har jag då för hopp? Vem kan skönja någon lycka för mig? Går hopp och lycka med mig till dödsriket? Ska de följa mig ner i mullen? Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Vi lyssnar också till dagens epistelläsning. Vad händer med kroppen efter döden? Paulus besvarar korintiernas fråga i första Korintierbrevet kapitel 15, verserna 35-49. Nu undrar någon, hur uppstår de döda? Hurdan kropp kommer de, har de när de kommer? Vilken enfaldig fråga. Det du sår får inte liv om du inte dör. Och när du sår är det inte den blivande växten du sår, utan ett naket sädeskorn eller något annat frö. Men Gud ger det den gestalt han har bestämt. Och varje frö får sin egen gestalt. Alla kroppar är inte likadana. Människor har sina, boskapen sina, fåglarna sina och fiskarna sina. Vidare finns det himmelska kroppar och jordiska. Men de himmelska har sin glans och de jordiska har en annan. Solen har sin glans, månen och stjärnorna sin. Ja, alla stjärnor har olika glans. Så är det också med de dödas uppståndelse. Det som blir sått förgängligt uppstår oförgängligt. Det som blir sått föraktat uppstår i härlighet. Det som blir sått svagt uppstår fullt av kraft. Det som blir sått som en kropp med fysiskt liv uppstår som en kropp med ande. Finns det en kropp med fysiskt liv så finns det också en ande. Och så står det skrivet. Den första människan Adam blev en varelse med liv, men den sista Adam blev en ande som ger liv. Det andliga kommer alltså inte först, utan det fysiska. Därefter kommer det andliga. Den första människan kom från jorden och var jord. Den andra människan kom från himlen. Som den jordiska var, så är också det jordiska. Och som den himmelska är, så är det himmelska. Och liksom vi blev en avbild av det jordiska, ska vi också bli en avbild av det himmelska. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Upplyft så era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Och så står skrivet i Johannes evangeliets 6:e kapitel, verserna 37-40. Jesus sade: alla som Fadern ger mig ska komma till mig, och den som kommer till mig ska jag inte visa bort. Ty jag har inte kommit ner från himlen för att göra vad jag själv vill, utan för att göra hans vilja som har sänt mig. Och detta är hans vilja som har sänt mig, att jag inte ska låta någon gå förlorad av dem som han har gett mig, utan låta dem uppstå på den sista dagen. Ty detta är min faders vilja, att alla som ser sonen och tror på honom ska ha evigt liv, och jag ska låta dem uppstå på den sista dagen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Och så är vi samlade till gudstjänst idag på Alla själars dag. Under denna helg har tusen och åter tusen lågor brunnit på våra kyrkogårdar och våra begravningsplatser. Och när denna dag går mot kväll så kommer lågorna att fortsätta att lysa. Sakta slocknar de en efter en under de novemberdagar som nu kommer. Hoppet dröjer sig kvar ännu. Vad är det som gör att denna helg har kommit att bli så uppskattad? Vi tror att någonstans mellan 3 och 4 miljoner människor den här helgen besöker våra begravningsplatser. Kanske mer. Tillsammans minns vi dem som gått före. Och i lågornas ljus ser vi ett hoppfullt tecken som säger att ljuset alltid är starkare än mörkret. Att liv trumfar död. Att nya generationer och nytt liv kommer. Och kanske är det just detta som är så starkt. Banden bakåt och banden framåt. Allt i vårt nu. Den evangelieberättelse som vi lyfter fram idag på Alla själars dag hämtar vi från Johannes evangeliets 6:e kapitel. Vi hörde ju precis den läsas, och det passar extra bra just i denna tid. För Johannes, han jobbar med ett bildspråk som är rikt och levande. Han talar i sitt evangelium om ljus och mörker, om liv och död, om natt och dag. Johannes, han är en av de evangelisterna som både är helt konkret och tydlig i sina återgivanden, och samtidigt så blir han något av en mystiker, då det ofta ligger flera lager i hans berättelser. Orden betyder flera saker. Med sitt bildspråk överlämnar han då något av förståelsen till oss som hör och läser. Det blir på så sätt nytt i varje tid. Och nu är det då allhelgonatid. Och någon kanske undrar varför vi denna allhelgonahelg både då firar lördag och söndag.
Ja, bakom detta döljer sig flera anledningar. Allhelgonadagen den firades ju ursprungligen den 1 november. Och då som ett minne av helgon och förebilder som levt tidigare i historien. Och dagen efter kom att kallas Alla själars dag. Då var fokus på varje människa, varje liv, varje låga som levt. Och genom diverse kalenderreformer i vår historia kom de här dagarna då att läggas samman och infaller då mellan 31 oktober och 6 november. Allhelgons dag och Alla själars dag, en lördag och en söndag. Och i vår tid så smälter ju dessa högtider då i stort samman. Det handlar om de som gått före, historiska gestalter och helgon, kära familjemedlemmar och vänner, eller okända människor som ingen såg eller hörde. Idag ryms alla här och nu. Rent konkret här i kyrkan så ser vi i koret idag runt kören hur det är skyltar. Och det är stadsförsamlingarnas medlemmar som vi mist detta år som står skrivna. Och ni får gärna gå fram efteråt och titta på alla namn och tända ett ljus. Men sen finns det också en tavla här framme till höger från mig sett nu som inte har något specifikt namn från början eller förtryckta namn. Det är en tavla för att minnas de många människor som inte längre är med oss, som levt och verkat på andra platser. Och då har man möjlighet att skriva själv. Jag kan inte heller låta bli att just den här allhelgona helgen tänka på alla de civila offer som förlorat sitt liv runt om i Ukraina detta år. Och på de stupade soldater som i vår tid mist sitt liv på den nya östfronten. Allhelgonatid i krigstid. Den tiden hade många av oss inte sett komma. Men genom tiden, genom århundradena, så får vi så återvända till det budskap som evangelisten Johannes förkunnar för oss i dagens evangelium. Alla som Fadern ger mig ska komma till mig, och den som kommer till mig ska jag inte visa bort. Jesus kommer med nåd och kärlek, och som vi behöver det i vår tid. Nåd och kärlek, hopp och nya livsmöjligheter. En förkunnelse som säger att vi är inneslutna i det liv som aldrig dör. Själva situationen och omständigheterna runt om dagens evangelieberättelse är också värd att nämna för att få en djupare förståelse av Jesu ord. Var någonstans är han? Jo, han befinner sig i Galileen, det är i norra Israel. Och han har precis gjort ett bröd under där 5000 människor sägs blivit bespisade. Därefter har han dratt sig undan i stillhet, förmodligen för att vila. Men han blir igenkänd när han kommer till en by vid namn Kafarnaum. Och det är som att folket inte kan få nog av honom. De kan inte få nog av under och underverk. Människorna längtar efter kärlek och att bli sedda. Och vem förebrår dem det? En djup mänsklig längtan. Det är med den bakgrunden som Jesus då talar orden till oss om att ingen ska gå förlorad. Och precis innan dagens textavsnitt som inte tagits med i vår evangeliebok finns de viktiga bibelorden. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Dessa ord och orden om att ingen ska gå förlorad väcker också anstöt. För så är det.
Vem är Jesus att säga detta? För runt omkring finns människor som vill kontrollera, som vill ha det på sitt sätt, som har bestämt på förhand vad som är rätt och riktigt. Och motståndarna blir självklart förargade på Jesus när han säger att alla som tror på honom ska ha evigt liv. Men Jesus låter sig inte slås ner. Och läser vi fortsättningen ser vi också hur Jesus efter dagens text citerar profeten Jesajas ord om att alla ska bli Guds lärjungar. Alla ska bli Guds lärjungar, säger han. Det är alltså denna öppning mot skapelsen och mot hela mänskligheten som det handlar om i Jesu förkunnelse. Och den förkunnelsen får vi ta till oss idag på alla själars dag. Kan ju vara så ibland, tänker jag, i våra liv att det kan kännas väldigt långt till en sån där tro. Men det är det som är den enkla evangelieförkunnelsen denna söndag. Att vi på sätt och vis, mystikt, är inneslutna i Jesu liv och död. I alla livssituationer finns då Jesus med oss. Från liv till död. En tro som kanske närmare skulle kunna beskrivas som tillit. Ibland talar vi om hjärtats tillit. Tillit till att Gud bär mig och mitt liv, mina erfarenheter, mina sorger, mina misslyckanden. Men också en tillit att Gud tar emot mig och öppnar mig för nya möjligheter och en ny morgondag. Med början i tiden tar vi sikte mot evigheten. Och tänk så många ljuslågor vi då är tillsammans. Ljuslågor som behövs i en värld full av motsättningar, krig och elände. Ljuslågor som leder oss framåt, lyser upp våra stigar och för oss samman. Vårt liv och vår gemenskap i tiden blir då en förutsättning för mötet med den stora evigheten. Vi kan se det som spännande och hoppfullt. Vad som kommer, det vet vi inte. Men frimodigt vågar vi ha denna förväntan. Detta sammanfattas med några kärnfulla ord av den tyske teologen Dietrich Bonhoeffer. När han säger: låt varmt och klart idag det lågor flamma som du bland oss i världens dunkel ställt. När så kan ske för oss då åter samman, vi vet att i vår natt ditt ljus är tänt. Amen.
Och låt oss nu stå upp tillsammans och bekänna den tro som vi döps till i Kristi kyrka. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Låt oss bedja. Till dig som är livets Herre kommer vi och ber om trygghet i liv och död. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gode Gud, från dig kommer allt liv, allt som andas och rör sig. Till dig återvänder vi vid livets slut. Vi ber att du ska ge världen hopp inför mötet med dig. Hopp om liv och närhet till dig i himlens gemenskap. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Livets Gud, du som gör allting nytt. Tack för kyrkan, gemenskapen av människor som vill vara dina vänner i gamla tider, nu och i framtiden. Vi vill stå inför dig, tacksamma, fyllda av hopp inför himmelens glädje. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, du säger, var inte rädda till oss. Hjälp oss att ta emot de orden i våra hjärtan och tankar. När framtiden skrämmer, när vi är rädda för mörker och död, då vill vi lita på dina ord och gå dig till mötes med trygghet och glädje. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Och denna dag ber vi också särskilt för de kämpande människorna i Ukraina. Vi ber om hopp och vi ber om uthållighet i den goda kampen. Och vi ber också för alla människor som kämpar i Iran för frihet och öppenhet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och Gud, vi ber för dem som döpts här i vår församling. Vi ber för Lukas, för Paisley, för Milla och Caspian. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber också för kyrkorna i Borgå-gemenskapen, vår ekumeniska gemenskap, och idag för Church of England, Diocese of Norwich, Bishop Graham Usher och Bishop Alan Winton och Bishop Jonathan Meyrick. Och vi ber för vår svenska kyrka och Luleå stift, biskop Åsa Nyström. Var med dem i deras uppdrag och deras ledning. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud, du som är en Gud för levande och inte enbart för döda. Ty för dig är alla levande. I Jesu namn. Amen. Thank you.
öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livets Gud är här, vårt tack och lov. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommer ned från himlen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Vi tackar dig, du himlens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Låt oss som delar detta bröd och denna bägare genom den heliga anden förenas till en enda kropp. Gör kyrkan till ett enhetens tecken så att världen kan tro. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och brödet som vi bryter,
Det ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fast än många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Och Herrens frid vare med er. Alla är nu välkomna fram att ta emot bröd och vin. Vi tar emot brödet i handen och doppar i bägaren. Man kan också gå fram i kyrkan, i koret eller i våra ljusträd och tända ljus. Eller sitta kvar i kyrkbänken. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Och låt oss bedja. Och du som blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger, hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått, tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren vare tack och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
Och låt oss nu gå i frid och tjäna Herren med glädje.